Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att det är dags för Lego Fortnite avsnitt nummer 4. Jag har gjort 3 tidigare avsnitt och i dagens avsnitt ska jag, Nuberik, besöka öken för första gången. Och ja, ni kommer att se vad som händer. Men gillar ni det här Lego Fortnite så droppa gärna tumme upp. Kan vi nå 1000 tummar upp, för du vet att ni verkligen gillar detta och vill ha mer. Och subscribe om ni inte gjort det, och sen vill ni supporta mig extra mycket så använd gärna skitkort kvarbergtoppen. Så hoppar vi in i videon. Ha det fett. Hej. Okej allihopa, välkomna till avsnitt nummer 4 av vår survival-serie. Tjena nu, Berik. Ja, tjenare. Är du taggad eller? Ja, på vissa saker. Ja, du kan ju säga vad vi kan göra idag. Ja, få nya djur kanske. Ah, bro. Är det allt? Ja, men att, vad heter det? Utöka vår farm, upgrade vår village. Det ska vi göra också. Upgrade vår village kan ju vara prio 1. Och jag vill ta reda på hur man gör det där med texture-saken, som man kan göra en soffa och sånt. Texture-sak. Ja, men det är någon wool för... Eller så här, vänta lite. Jag ska testa att göra så här. Döda fåret här. Nej, måste jag klappa det. Nej, spara in fåren till vår by. Ja, men det är jättemånga får här. Det är lugnt. Det är massa sådana man kan plantera. Men jag fattar inte, hur bygger man en fabrik till... Är raspberry bara skit, eller? Alltså, det... Jag vet inte. Jag kan lägga in massa raspberry seed. Det är väl det vi vill ha? Ja, jag lägger inte in. Det bästa, men visst. Jag springer till grottan och hämtar lite saker. Ska du hämta då? Så vi kan upgrada vår by. Det som var prio 1. Ja, det är bra. Alltså, de här växer ju i all oändlighet. Ja, det är jättenice. Vi har jättemycket mat. Vi är ekonomiskt oberoende här ju. Jaha. Så vi har massa frön som du inte har planterat. Men jag har inte hunnit. Jag la ju bara ut saken och sen la jag kistan. Jag vet vad vi borde göra. Vi borde bygga HP-grejen och sen gå utforska. Eat to heal, reduce hunger and temporary increase cold resistance. Pepper är det man ska ha i cold. Uh-huh. Sjukt. Och jag har 10 pepper seeds. Ja. Kanske ska justera ut det lite så vi lägger 5 där. Fan vad det växer här i vår trädgård. Om man går in här och så kollar man health charm, då får man mer HP. Vi behöver silk thread och marble. Jag fattade ingenting. Jaha, du menar, okej, jag fattar. Silk thread har vi där. Marble har vi jättemycket i huset, eller? Vi har ju så mycket skit, jag fattar ingenting. Här, så, craft. Vad innebär det då? Det innebär att jag fick, vad lägger man den? Vad är det bara du som får? Nu har jag 5 HP. Ska man maxa? Ska man göra massa sådana då och lägga i vägen? Oh my god. Du har ju fusk på här nu. Nej. Oh, men... 6. Nej, vänta. Vadå 6? 8 HP kan jag ha nu. Oh my god. Men du, jag behöver ett svärd. Kan du fixa ett svärd till mig? Ja, hey, kolla Kebbe, vi kan upgrada vår igen. Oj, vad är det där för någonting? Skit i det, nu ska vi ut och slåss. Ja, vänta lite, jag ska bara kolla. Okej, vi måste till någon öken typ för att få saker. Jag behöver fixa arrows så vi kan döda dem ju. Nu kör vi. Oh, där borta är öken Kebbe. Du ser de här höga bergen där borta. Det är, alltså, det finns ju olika slags öken. Men den en typ av öken vet jag. Det är så här med, ja. Alltså Kebbe, ser du hur mycket mat det ligger där? Oh my god. Ser du all majs här? Det är ett majsfält eller pumpfält. Får du gå och ta det? Ja, pumper är jättebra. Är de? Eller, alltså de är bättre än raspberry och slapberry. Ja, då går vi här farma. Vad fan skulle vi då stå vid vår farm? Vi stod vi la så mycket tid på att plantera blommor och sånt. Och så kunde vi bara gått hit här och gjort det så mycket snabbare. Och kolla, ser du all majs? Vi borde ta med det. Alltså inte i nu, men för majs kan du göra i grillen så det blir ännu bättre mat ju. Alltså de vines känns som man kan skita i. Ja, jag får upp automatiskt, men det är chill. Det är bara droppa sen. Dynamit. Nu har jag jättemycket pumper. Ja, då går vi då. Kan man göra bättre bo eller? För denna tar ju typ bara 5. Ja, jag tror det. Här är kista vi kan luta. Nej, så mycket skit. Oh crap. Kolla, nu kommer vi mot det roliga här borta. Jag stör mig på att inte jag kan köra outrun. Men jag använder inte det överhuvudtaget. Ja, men typ såhär, man vill ju kunna springa och öppna kartan samtidigt. Går ju inte. Nej, man stannar ändå. Även fast man outrun på. Ja, man. Ja, boss. Jag testade. Jag har alltid olika bossar. Åh, snyggt. Åh, blast powder, nice. Jag är ju typ Legolas, så du är ju Aragorn. Ska vi låtsas som vi är det, eller? Nej. Kolla här, Kebbe, det är typ ett hav där och sen en massa öken borta. Oh, wow. Ja, men bro, alltså Kebbe. Ska vi då? Ja, vi ska väl ut och utforska öknen här. Ta en fall. Tänk på, man kan inte simma, Kebbe. Vänta. Simmar du för länge så kommer du kommer inte dö, men du kommer spåna på land igen. Åh, nu börjar bli fan med... Så vi kan inte gå över här då? Jo då, här kan vi gå över. Men du kommer se en mätare när du...
är i vattnet, hur länge du har kvar. Fan, vi borde haft någon bättre crossbow. Varför vill man vara i öken då? Det finns, alltså, här det är där du fick någon lek, vet du, för det här är en massa peppers, Kebbe, överallt. Men försök att hitta sand, Kjell, ifall du kan. Jag har hittat världens camp här nu. Ja, chilla, Kebbe. Jag kommer. Jag är Legolas. Alltså, ja. Min bow tar 5. Han blir svärd för mig, var 5. Det är pirater. Oh my god. Kan vi inte rekryta dem? Nej, det här är en big kista alltså. Wow. Oh, blast power kan jag ta. Jag lägger i lite skit. Nu är det ju viktigt att spara på allt skit. Akta, Kebbe. Han kastar dynamit. Kan vi bara springa ifrån dem här? Jaha, ska vi inte döda dem? Nej, de droppar inget på dem. Ja, men de kommer ju bara följa efter oss. Nej då. Varför inte vi gått på så här upptäcktsfärd innan? Åh, kolla här! Nej, jag trodde det var ananas först. Det var det inte. Oh, här är släpjus, Kebbe. Och spicy pepper. Jag tar det. Kan du hålla silk? Silk? Vad är det? Spindelnät. Åh, oh, wow. Är det värt? Ja. Men vet du hur mycket sånt jag kastar ut, eller? Men jag inte det. Okej. Okay. Ja. Jag kan ju hålla. Vi kan ju hålla. Det är 30 igen ju. Granit kan man ju slänga. Slurpjus har jag här. Ja, jag har 2 stycken på mig. Jag fortsätter här till det här huset här. Ska inte vi vara lite taktiska här? Jo, jag spränger upp allt. Nej, nu jäkla pump. Pumpaboll. What? Vänta, det är sånt vi får sandshell av väl? Eftersom att vi är i öknen och där är... Vänta, vi måste dra den här. Ja, dra den. Åh, yes, vi behöver sån där, na. Alltså, nice. Vi måste ha jättemånga såna, Kebbe. Så varje sån du hittar döda. Det här uppe var... Ah, skit. Hur ska vi ta oss över det här? Kan vi sortera vår väg lite så vi inte håller upp samma saker? Okej, vad kan du tänka dig hålla då? Slurpjuice. Ja, men det vill jag också. Feather, wool, night wolfclaw, blast powder. Kan du hålla den? Ja, det håller jag. Det här är bara skit, det behöver vi inte upp. Nej. Bread, håller du det? Nej. Hur går det då? Men det är fett bra att äta. Alltså, vi kommer typ dö här och respawna på andra sidan, tror jag. Klarar vi detta? Vad är mätaren då? Du ser ju mätaren... Alltså, vi kommer... Min är redan typ slut. Vilken är det, mätaren i mitten? Ja, där tog min slut. Du slängde ut en fackla. Ja, men jag dör och så respawnar jag här. Eller respawnar. Okej, ska vi runda här då? Om vi går... Vi får typ bygga en båt. Kan man det? Ja, det undrar jag också. Jag tror inte vi har kommit så långt än så vi kan bygga båtar. Man kan bygga båt. Kunnat... Ja, jag tror inte vi kan det eftersom vi är så låga. Bygga bro. Eller... Bro kan vi bygga. Åh, ska vi bygga... Nej, va? Har vi med till det? Nej, det har vi inte. Hur bygger man en bro då? Ja, men vi får bara bygga målet som man går på typ... Okej. Och vad är det då? Ja, men golv. Trappa och sen golv. Det är så här, kolla. Här, kolla. Vi bygger en sån här trappa här. Kom. Jag går ut lite bara. Jag går ut så långt vi kan. Eller vänta. Ta inte vi någon... Jo, nu kommer jag äta den upp. Här. Kom hit. Ja, du är ju fan. Ja, men du får... Är det bara för jag var för trött? Ja. Här dör jag nästan. Vi kan inte fortsätta att bygga här, tror jag. Inte? Alltså, nej, Kebbe, det här kommer aldrig gå. Jo då. Det här kommer aldrig gå. Tova. Alltså, det är... Ja, lycka till. Nej, det här kommer ju ta 100 år, för fan. Nej, vi skiter i det här. Ja. Vi går runt. Det hade ju gått, men det känns som att det hade varit väldigt time consuming. Ja, vi får gå runt här till vänster då. Nej, till vänster, höger va? Ja, nej, vänster här ju blir det runt. Det är höger. Höger är ju där tummen sitter till vänster. Nu får jag kolla så här, då blir det där vänster och höger ditåt. Det beror på så också, så att tekniskt sett hade jag också rätt. Raspberry, fan, man får ju asmånga grejer här ju. Vad säger det? Ja, vi hade aldrig ens behövt bygga i vår farm, vi kunde bara gått på exploring. Ja, exakt. Gjorde vi inte det? Ja, för att det är... Oh, här är en sån till sån här bollkällsak. De är viktiga. Ja, vi behöver det för att uppgradera basen, va? Ja, och sen måste man ha det för andra saker också. Så det är jätteviktigt att ta det. Jag kan hålla, eller håller du någon sån, eller? Nej, håller du. Ja. Jag håller båda två. Här är en till sån boll. Nice. Då får du mer HP än 4. Man måste crafta de här. Elf charm. Okej, nu ska vi över det här. Och här är en till sån här sak på andra sidan. Jag dör ju. Jag ser inte fram emot att gå tillbaka den här vägen sen. Men vi måste inte gå tillbaka över vattnet här ju. För vi kom ju härifrån, Kebbe. Gjorde vi? Ja, nu ska vi bara fortsätta till vänster så kommer vi hem. Vi ska inte hem än. Nej, exakt. Vi ska höger nu. Alltså, vi kan ju döda draken ju. Nah.
Ska vi testa ifall det kommer en eller? Ja. Nej, den där kan jag, du kan droppa den där källan ifall du vill. Ja. Ja, tack. Nu börjar det bli lite mörkt här tycker jag. Kolla, månen kommer upp där borta. Ja, där ja. Alltså, ifall vi dör nu, Kebbe, då måste du springa hela vägen tillbaka och hämta din backpack. Vi kommer inte dö. Nej, men ifall. Åh, herregud, vad är det för vargar? En miljon vargar ju. Ja, jag dödade den här lite fort. Jag har ju Sam's crossbow. Ja, den pajades. Då bygger man en ny crossbow. Ja, men wow, du får ju sätta ut en kista och så du får upp dina HP på sakerna. Ja, jag glömde ju. Ja, wow. Håller du silk? Silk, nej. Blast powder, det behöver man va? Ja, jag kan hålla det ifall du vill, för jag håller det. Hey, one tap. Oh shit. Här har de bow. Där de här. Icke min dumma bow nu igen. Ey, chilla, jag måste göra en kista här. Ja, men lägg in den här, bara och paja detta. Ja, men jag har redan gjort en kista, det är chill. Jag behöver med mina. Vänta. Ja, men du kommer kanske komma ta mina nu. Men va? Vi har ju samma grejer. Ja, kan jag få min pickaxe, tack. Kan jag få min pickaxe, tack? Ja, tack. Okej, vad håller du i? Jag håller skit. Blast powder här. Ja, det kan jag. Skit, det är inte skit. Vi behöver ju massa material till allting. Alltså, hur kommer vi över här, hade vi tänkt? Det känns omöjligt. Man kanske ska köra lite så här parkour över. Det är det man ska göra. Kom nu. Man ska ju simma här från sten till sten. Ja, har du inte fattat det? Jo, men nu, där vi var förut gick det inte. Där fanns det inga stenar. Har vi snart klart ut hela spelet? Jag tror det. Kan det bara bli dag så hade jag blivit glad. Kan vi döda de här vargarna? Ja, chilla. Jag ska kolla här. Chilla. Wow, han hade någon... Åh, sandklar! Ja, jag håller såna. Sandklar med? Ja, jag stärker såna. Vad håller du? Det är allt roliga. Jag går och håller i spindelnät. Jag håller också spindelnät. Gör du? Ja. Här är blast powder. Ja, det tar jag upp. Nej, nu droppar jag lite skit här. Här, jag droppar spindelnät där. Bam. Och sen får du vanliga vargtänder här. 4 stycken också. Ja. Ja, det var det du fick. Uh-oh, jag kommer dö. Här måste du ha lite skills. Kolla, men nu är vi jättenära här nu på andra sidan här. Det är bara att springa. Du lootar de här. Ja, men är det något bra då? Jag vet ju inte förrän jag har lootat det. Ja, just det. Blast powder, du måste komma och ta. Ja, men wow. Ja, jag tror med dig då. Jag är här redan. Vart är du? Ja, jag droppar. Ja, men wow, vad du ska springa runt. Alltså, de här. Är de här grymma tänderna? Tack. Nej, här klar, vi klarar detta. Ja, jag är inte nära dig. Jag sprang hit då. Var inte sån noob nu. Nej, lycka till säger jag bara till dig. Alltså jag är fan bäst. Nu har jag inte en chans. Vad gör du för något? Jag simmar över till den här hemliga ön. Nice. Pro Kebbe, kom in här. Oh wow, jag hade för lite HP. Ja, kolla nu här när jag går ut här och lutar legendary vapen. Så du vågar inte komma hit här? Nej, men jag vågade, men jag håller på att ta sådana här sand-saker. Nej, du gick heller och lutade sand-saker. Ja. Vi behöver ju det. Till vad? Till allting. Jag är ute nu på en. Wow, här är krabber. Ja, ah, nice. Jag är på öknen här. Oh, här är ökenkycklingar. Ja, jag ser det. Oh, vad är detta? Det är knottrods. Va? Hallå? Är det vanlig wood? Okay, du där. Ja, det var vanlig wood. Ja, ah, wow. Vad är det? Oh, yeah. What? Det här är någon sån här supersten. Oh my god, Kebbe. Vad är detta? Det är typ diamond. Alltså, what the hell? Va? Han geyser med! Åh, oh, wow, Kebbe. Ooh, rough amber! Åh! Oh. Gemcutter! Ja, oh. Nice! Vad gemcutter då? Det undrar jag också. Och så hittar den. Jag hittar den. Gems for cool. Ja. Oh. Ja, men jag står här och farmar ihop allt detta själv då. Ja, men vadå, är du kvar på ön? Alltså, jag är bokstavligen i öknen här. Jag står och försöker vänta på dig. Nu är vi snart i endgame. Och här är mer så här sand-saker. Känns som jag carry vårt lag just nu. Kan jag bygga en blå pickaxe här på något sätt? Kan jag inte va? Jo, fall det upgradar. Alltså, ska jag stå här och farma? Alltså, vad är det du farmar ens, undrar jag? Ja, de här superstenarna. Det är vår gemcutter. Aha, men är det värt då? Är det värt allihopa att sitta och göra finns detta? Finns de bara där då? Eller kan de finnas här inne? Jag tror bara de finns här. För du skyndar dig hit. Ja, men du får skynda dig hit väl? Snowberry hjälper om man är hot. Ja, jag vet. Jag har snowberry. Alltså min pickaxe-vägen då? Pajades den ändå? Åh, oh, wow, Kebbe. Nej, jaha. Jag kan inte pickaxa mer. Mot oändligheten. Och vidare. Ska
Kan man gå in i den här sandlådan? Chilla hot jag blir. Chilla, du lava här inne, Kabbe. Kan du bygga en pickaxe till mig? Alltså Kabbe, vi kommer dö här inne väl? Nej. Har du såna snowberry? Men du, kan du bygga en pickaxe? Men de hjälps inte. En pickaxe? Nej, jag har bara till mig. Aj, alltså Kabbe, vi kommer dö här inne. Nej, kom, vi går in. Det skyndar oss. Ja. Blir man mer hot än man håller i en fackla, eller? Ja, jag tror det. Killa oh my god. Ner, nej. Jäklar. Fan, mitt svärd går sönder snart. Jag kan inte ta sönder de här, då. Hjälp. Jag har 2 HP. Chilla, Kebbe. Chilla, jag kommer. Mitt svärd håller på att gå sönder. Kebbe! Dan! Oh, crap. Vänta, mitt svärd måste gå sönder när som helst. Nu ska jag picka axeln, Kebbe. Ja. Kan du göra en kista, Kebbe? Ja. Jag måste laga mitt svärd. Man hittar ju fan ingenting här inne. Var ligger kistan? Alltså, på stolen och sen ja. Längst på kistan. Tack. Vänta nu, jag ska med in med mina grejer. Hade du det till mig, eller? Nej, jag hade bara ett svärd. Kan jag få ett svärd, tack? Okej, vad gör vi, Kebbe? Nu går vi in och köttar. Oh, chilla, Kebbe! Chilla! Okej, akta. Alltså, det här är ditt fel nu, Berik. Det är ditt fel om jag dör nu! Oh my god, han gjorde en kamikaze! Oh my god, vad var det där för något? Blast core! What the hell? Då är jag här. Oh my god. Så du kan inte slå sönder detta då? Nej, jag har bara en vanlig pickaxe. Vi måste ha en ännu bättre pickaxe. Har du inte den gröna pickaxen? Jo, men vi måste ha en blå typ. Va? För allting? Ja, vi kan inte slå sönder någonting här. Alltså den här grottan är jättestor, Kebbe. Vi måste typ ut. Ska vi ut? Ja, vi borde gå ut och samla luft innan vi dör här inne. Jag hoppar ut som... Nu står det att jag är kall här helt plötsligt. Ja, för att vi kom från lavan, smart du. Ja, men, har du vanlig käll eller? Nej. Ja, oh, wow. För då hade vi kunnat upgrada våra bench här så till en bättre och sen ytterligare till en ännu bättre så vi kan gå in och samla saker. Vad får vi käll då? Av de där runda bollarna. Och det är inte de som är i sanden, det är de vanliga vi måste ha. För du kan ju hugga sönder stenarna där uppe ju. Ja, stenar kan hugga sönder, ja. De superstenarna där uppe här på klippan. Vadå, vilka är de här superstenarna eller vad? Nej. De här. Vadå, vilka då? Ja, de här. Wow. Vad coolt. Och sen här uppe är fler. Alltså vårt hem är mil. Oh. Ja, jag vet. Alltså, hur ska vi ta oss hem här? Vart är du ens? Här är en sån här sandgrej. Är det en vanlig? Ja. Är det? Nej, men det här ligger... Oh, va? Han dog. Han knockade sig själv. Nej, men så fort de nuddar vattnet så dör de helt. Tar du den eller? Ja, jag tar den. Ja, då börjar vi springa hemåt då. Ja, det är bara att lägga rush. Här är en sån här. En boll. Vi har massa sånt hem också så att det är ingen prio. Kan du ta den? Ja, skitsamma. Va? Ta den du då. Fy fan. Alltså nästa gång man går ut och utforskar då ska man fan ha en bil eller något. Ja, jag sa ju det. Det går ju till 100 år. Om det nu finns bil. Men typ bil finns det väl. Är det en jäkla riddartorn? Man skulle ha haft släpljus med så man kan springa oändligt. Ja, det har jag. Har du? Vill du ha eller? Skämta, har vi gjort en hel utflykt och du gått runt med det och sagt... Har inte sagt någonting? Här, jag droppar. Ska vi dricka eller? Nej, vänta nu här. Hur många sådana har du haft? alltså jag har ju druckit några. Eller får man inte oändligt med sprint? Nej. Nej. Oentendigt tunna. Pax för den. Jag är topie. Fan att du inte dog. Fan vad toxic. Nu har vi kommit hem. Oh my god. 1000 years later. Jag fick lite här så länge. Det var ju lite jobbigt att gå. Var det värt det? Var upptäcktsvärd. Ja, vet du, hundar. Kolla, det har ju börjat växa här. Vi var fram nu. Nu har vi ju så mycket skit. Eller så mycket nice att bygga. Nu får vi vara med här. Vad behöver vi göra först och främst? Behöver vi upgrada vår bas? Ja. För nu har vi så här. Oh, jag har ju då rough amber. Har vi tillräckligt? Ja, Jag också på mig. Men det behöver ju sådana marble. Ja, men de har vi här inne tror jag. Vad heter de? Marble. Bara vanliga marble. Slab. Jag marble 10. Slab. Här inne ligger en massa marble dock som vi kan slabba av. Ja, det ligger det här med. Ja, men jag tar det från mig bara. Obsidian slab kan vi göra, Kebbe. Det var det vi hittade i grottan som vi inte kunde farma. Ja, jag har en obsidian på mig. Nu ska vi se här. 30. Okej, de jobbar där. Vad behöver vi mer då? Vi behöver bygga den här stonecuttern. Då behöver vi supertänder, 5 stycken och 3 sandshell. Alltså jag har allting förutom Marble Slab 20 stycken. Och slab håller vi på med. Men det är dock till vår upgrade här. Fixa det här då. Ja, jag gör det. Jag bara väntar. Men det tar jättelång tid. Ska jag bygga den där gamecuttern då? Ja. Jag lägger den här bredvid här då. Här nu. Ja.
Nu har vi den. Vad kan vi få här då? Cat Amber. Oh my god. Jag lägger in en, för då lär vi ju ha låst upp någonting mer, eller? Jag hoppas det. Jag lägger in en. Det tar ju jättelång tid. Det borde vara bra. Jaha, nu kommer vi låsa upp fett många grejer. Kolla nu. Ja, ingenting. Nice. Va? Nice. Ingenting hände. Uses for crafting items and weapons. Ja, ah, det är säkert på den här nya sen upgrade benchen. Om vi uppgraderar upgrade bench. Oh, där behöver vi också sandshell och sandclaw. Man vet inte ens vad man ska prioritera. Aj, alltså det är för mycket alltså. Ja, men lägg av. Någonting måste vi ha fått. Ja, vi har fått en vas och blommor. Lite mer saker i köket. Fler mattor. Där har vi fått. Vi har fått en toalett och tandfat, Kebbe. Och badkar. Nice. Ska vi bygga det eller? I vårt hus? Vad behöver man? Bara marble. Och det ligger jättemycket i huset. Ja, det vet du. Skjutsingen. Ah, jag börjar sortera vår farm lite då. Ja, såklart. Kolla, Kebbe. Jag kan ju sätta ut en stor så här. Jag kan sätta ut en rocket här. Vad slösar du då? Då slösar man blast powder, torch och wooden road. På toys. Allt där måste man ha blast powder till. Kolla, jag kan bygga en TNT-tunna kan jag också. Jag har kunnat sen 100 år. Men vi kan inte våra raketer här. Vi borde bygga large, alltså sådana på en bil. Bara vi kan få hjul på något sätt. Så fort vi får hjul ska vi bygga en bil. Hjul? Ja, vi är om några dagar ju. Ja, det är nice. Alltså julafton. Ja, jag fattade det. Jag är inte helt bakom flödet. Nu är vi snart klara här med den här upgraden. Vad får vi i level 8 då på den här? Ej, Kebbe, vi kan ha en till som bor i vår village här. Ja, Kebbe, kolla här. De gör ju ingenting ju. Jo, kolla. När vi upgradar till level 9 sen, då står det att NPCs i vår by kan samla så här resurser från andra biomer. Och sen woodcutters kommer också producera mer trä typ. Och stonecutters vill producera mer sten. Det är nice. Ja, det är fett nice. Nu måste du ha klart tillräckligt, Kebbe, här. Ta upp de här då. Ja, jag får fan att fyra till. Oh my god. Här står evigheternas evighet. Lägga till nu allihopa. Nu kör vi. Så, efter många om och men kan vi upgrada vår bas till level 8. Är du med då? Ja. 1, 2, 3. Wow. Nej. Round cutting. Då fick vi mer saker. 20 nya items fick vi, Kebbe. Va? Här. Oh, det är huset. Yeah. Wow, vilket jäkla hus. Ska vi bygga det nästa avsnitt eller? Ja. Server lifetime 46 minuter. Då har vi varit inne länge alltså. Nytt saket. Här, vi har fått någon mer lampor. Ja, det var det. Massa nya stolar. Woo! Ja, kolla hur vi sitter. Massa ni har en matta med. Men wow, det hade vi fått förut också, Kebbe. Ja, men ännu fler. Nej. Vänta. Vadå dish it out? Vad fan är det? Jag fattar ingenting. Det var det. Ja, nästa gång bygger vi room home huset. Japp. Ja, allihopa, vi får ta och avrunda där. Avsnitt nummer 4. Vi har alltså varit på upptäcktsfärd och låst upp fett mycket nytt. Det är det vi har gjort. Var det kul eller? Ja. Japp, jättekul. Vill ni ha mer Lego Fortnite avsnitt så make sure att dra en fet tumme upp. Subscribe på kanalen. I'm a Craig Cook Kebab. Har du något sista ord nu, Berik? Nej. Nej. Okej, hej då. Hej då.